Bergman har ruggigt bråttom in i allting-spåret och han skuggas av svenskarna där, Göran. Vi får se om det kan vara något tecken. Men nu, det är så att polacken, han kör ju, alltså Kryskov Skorupski i målet, han kör ruggigt fort. Det gör han, det är inte något tvil om det. Det här ska bli intressant. Det är inte något tvil om, han håller det bra för polacken här nu, men han jagar drama i tyskeren och så kommer Gunnar tusind tak. Og vi er lykkelig, man er klar til tredjepladsen. Endelig på ham.
Givetvis så hade han lite problem med att han var lite...